Här förvandlas Adam Pålsson till Ted Gärdestad som ligger bakom svenska låtklassiker som Sol, vind och vatten, För kärlekens skull och Jag vill ha en egen måne. Adam Pålsson har huvudrollen i filmen om det svenska musikgeniet som gick bort för 20 år sedan. Ted Gärdestads bror Kenneth Gärdestad har bidragit med anekdoter från broderns uppväxt och liv till den kommande filmen. I TV4s nyhetsmorgon berättar han att det känns viktigt att Ted blir ihågkommen som en glad och positiv person. Så att inte bara de mörka sidor som kantade hans sista år kommer fram. Ted Gärdestads sista skiva, Äntligen på väg, spelades in 1994. 3 år innan hans död. Janne Schaffer producerade det sista albumet. Han berättade i Nyhetsmorgon att han först tvekade eftersom Ted Gärdestad var sjuk i schizofreni och hörde röster. Men att han beslutade sig för att hjälpa till eftersom han ser musik som läkande. Kenneth Gärdestad kämpade för att hans bror skulle få vård. Han är tacksam för Janne Schaffers stöd och säger i Nyhetsmorgon att utan honom hade Ted inte levt så länge.